Ja, det var väl live igen. Svamprikets skräckafton för, vad kommer fram till innan? Fjärde året. Ja, jag tror det. Fjärde, eller det är något sånt där. Jag tror det kan vara fjärde året som Tim har skött skräckafton, men tredje året som Svamprikets regi. Ja, något sånt kan det vara. Låter rätt. Ja. Jag är Tobbe i alla fall och kommer vara er host idag. Vi ska spela Fear. Vi kan börja med att presentera er för övrigt. Ni får göra det själva. Ja, jag heter Nasir. Ska jag berätta mer om mig själv? Ja, vad känner vi dig från? Ja, tidigare har roligaste varit killen på Twitter var någon som skrev här innan. Ja. Jättekul att höra. Jag försöker. Ja. Ja, men jag har börjat inom som spelare sen. Man har gått vidare mer åt utvecklingshållet. Och nu är mer åt publishing-hållet. Mm. Så att spel... Du har en tröja på dig idag som är ganska lik Martin Lindells tröja. Precis. Vi har inte riktigt... Vi har inte liksom snackat ihop oss. Okay, det men det är lite, ja, precis, lite roliga spel. För du är också från Raw Fury. Ja, förstås. Ja. Mm. Så vi... Hej, jag heter Mia. Hej. Hey. Jag är gammal vän till Svampriket. Och jag har varit lite i så här spelrecensent världen ett tag. Sen har jag försvunnit lite med det och nu håller jag på lite mer som... Nu är jag en YouTuber. Mm. Nu är det liksom mitt jobb, så jag är fortfarande relevant, jag lovar. Oroa er inte. Jag är relevant. Men jag har varit på Svampriket på de här skräckafton-streamerna i flera år i rad. Du har gjort, gjort dig själv lite av ett namn på, ja, under skräckafton som den som skriker högst och, ja, mest. Ja, jag skriker så mycket. Helvete vad mycket jag skriker. Jag borde inte svära. Vi kan förvarna redan nu att sänk volymen kanske lite. Jag vet inte. Kanske. Vi får se. Vi får se. Mm. Jag har ett vapen i det här spelet. Förra året så spelade jag Dead Space. Och då hade jag ett vapen. Ja. Och då blev jag arg, snarare än rädd. Så jag kan, det kan hända att bli arg här sen. Okej. Men du har ingen relation med Fear sen tidigare? Ingen, jag har ingen aning om vad Fear är för någonting. Jag har noll koll på vad det är för någonting. Alltså jag har hört talas om det. Mm. Över åren som har gått. Liksom i mitt liv. Det händer någonting bakom oss nu. Titta. Nu har vi en counter på insamlade pengar. Nice. Nice. Otroligt. Ja. Men nej, jag har ingen aning om vad det här spelet... Har du någon kontakt till Fear? Ja, right. Jag älskar ju No One Lives Forever. Så att i och med att samma utvecklare... Det var också Monolith, ja. Ja, precis. Gjorde Fear så har jag följt serien. Ja, för Monolith körde en hel del skräckspel där. Alltså, vi ska spela Condemned Criminal Origins lite senare ikväll också. Mm. Nu kommer någon. Ja. Okay. I vilket fall, go for it! Okej. Okay. Yes. Video games. New game. Och vi kör new game. Ja. Hur är din politiska ställning här? Är du moderat eller extrem? Eller är du hög? Vågar kanske vi köra på... Jag tror du ska vara moderat idag. Ja, vi kör väl lite moderat. Ja. Jag tänker säga, jag är rätt bra på spel när jag vill försöka. Mm. A high level alert has been issued. Fear team is to report emergency briefing and situation. Okej. Okay. Jag ska göra någonting. Ja. Paranormal threats. National security. Så det här 2002. Så det här är en X-Files. Mm. Men det här spelet släpptes... Var det 2002? Kan det vara 2002? Ja. Så är det så. Ja. Ja. First in country, assault recon. Så det här är som X-Files fast med maskingevär. Ja, vi kan säga det. Typ. Det passar perfekt, för mitt efternamn är Mulder. Det här kommer ju gå i familj. Ah, mm. Jag ser fram emot din reaktion och vad som händer här nu. Jag har själv spelat det här. Ingen aning. Jag har själv spelat det här typ när det kom. Jag kommer inte ihåg speciellt mycket. Eller det liksom hur läskigt det är i början eller? Jag har ju aldrig spelat uppföljaren eller tredje spelet. Men förra året tycker jag om alla tre. Så jag hade rätt färskt i mina. Mm. Mm. Vilket håller bäst av de tre? Ja, men ettan är... Ja, det är ettan som är grejen. Jag spelade de andra också, men det kändes som att de gick åt mer åt action-hållet och inte så mycket skräckigt. Ja. Typ som Dead Space gjorde också. Precis. Tyvärr. Jag gillar chatten Mia Gang. Nu har jag mina engelsktalande fans lite grann. Och det är få spel där jag egentligen håller mer på de onda än de goda. Om jag ska vara ärlig. Det är en hemsk, hemsk historia. Okej. Okay. Vilken tur de hade när de satte ihop den här assault-gänget. Ja, att det blev det. Och konstigt frameraten är det. Lite tjockig. Ja. Vi startar.
Det ska inte vara så här, det är inte en effekt. Nej, nej, när vi testkörde innan så fungerade det mycket bättre. Okej. Okay. Ska jag bara avbryta och hoppa ut. Eller? Har du koll på storyn? Vi har ett segel som är direkt när spelet startar. Då kan du dra storyn egentligen. Det kan jag göra. Det där är väl han som heter Patel, tror jag. Ja, Patton, Patel. Någonting på P. Precis. Det är väl han som är typ the main bad guy, va? Okay. Ja, alltså man tror ju det. Men är han verkligen det? Ja, okej. Okay. Ja, vi startar om. Ja, de säger till och med att starta om, så jag startar om. Du får gå i startmenyn. Och så ligger Fear nästan längst upp. Där, ja. Där har vi ett videogame. Launch Fear. Go, go, go. Det är vad jag säger. Nu laddar vi spelet direkt. För att det här är ett gammalt spel. Ja. Gamla spel på PC har en tendens att vara som de är. Ja. Mm. Gud, på tal om gamla spel. Alltså jag kan inte spela Half-Life. Jag kan inte spela något Half-Life-spel alls på min dator. Det går inte. Shit. Och det är inte ens så gammalt, det tycker de jag. Ja, Half-Life 1 är ju rätt gammalt. Half-Life 1 är rätt gammalt. Men ja, de har ju uppdaterat det nyligen till och med. Ja, eller hur? Vilket får alla era rykten att gå upp igen. Så, okay. Single player och så load. Point of origin. Ja. Okej. Okay. Vi ska skjuta grejer, tror jag. Okej, så det finns en tjej som är... Nu kan du trycka escape. Och så tar du skip. Skip start sequence. Yes. Får du en 7, 8? Ja, sådär. Åh! Oh. Feral, okej. Okay. Så var det. Han som du ser, okay, han anföll sina kollegor och vet inte riktigt varför. Okej, men spelet funkar. Army of Clones has found a psychic commander. Top secret, of course. Psychic commander. Ser du vad de gjorde i bakgrunden också? Enhance. Klassiken. Full battalion of them. Highly trained and heavily armed. Som man kan göra på allting. Ja. What are we supposed to do against 1,000 super soldiers? Like I said, we put Fettel down and it's over. Fortunately, the whole point of the program is to give commanders first-hand knowledge of the battlefield without putting them in danger. That means we should be able to corner the bastard without having to wade through all those soldiers. Munna det gamla spel generellt. Army came and planted a transmitter in his head. Should lead us right to him. That's awfully convenient. Assuming it does what it's supposed to. What about you, buddy? Ready to go to work? You putting him in the field? Are you crazy? He just transferred in a week ago. Nästa till Sphere, och vi i chatten kommer att rösta sen, vi trodde att det var 22, va? I think he can handle himself. Whatever, man. Det ser väldigt bra ut för 22 spel. Don't worry, you'll be fine. Det är liksom the magic of uppskalning. 2005 till och med. Oj. Wow! Så det utspelar sig till spelet tidigare än det som. Jaha, okej. Till tandläkaren uppenbarligen. You will be a god among men. Det är så här det är att vara på tandläkaren. Ja. Är det, brukar inte vara så för er. We've tracked Fettel to an abandoned building just up ahead. No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances. Jankowski, you in position? Jag ska säga att det här är Max Payne. All right, move it out. Designskolan, så du har lite slow-mo powers och lite sånt där. Ja, okej. Okay. Jag ska hitta Paxton. Mm. Okej, okay. Jag var så rädd att jag inte skulle komma ut ur bilen. Hej, jag har en pistol. Har jag andra vapen? Jag tror du har melee på högre musknappen. Det har jag. Sen så... Bunker ut bara. Physics. Ja, och det finns ingen så här stark aim som man brukar ha. Du har typ quickscope. Ja, det är det. Så att jag kan göra en 360 no-scope. Ja, precis. Ursäkta. Dopefish, Martin Lindell gästade i förra segmentet. Vi har istället en annan Raw Fury anställd med oss här. Vi har tagit över det här. Ja, precis. Jag har förstått det. Häng kvar i chatten. Hey! Det kommer att rappas ut utav era spel också. Try to find a way around. Okej. Okay. Rendezvous. Varför gick vi inte in i samma ställe? Det känns så onödigt. Nu gör det här chippet huvudet som han har.
Health booster. Hell yeah. Mm. Någon knapp har den här, någonstans har den här slow-funktionen också på någon knapp. På någon knapp, ja. Ja, combo shift. Ja. Där, ja, det är kontroll. Kontroll. Ja. Jesus. Hela min värld kändes som att jag försvann en stund. Men du förstår att nu kommer ju någonting snart. Det här är... Yes! Vad händer när du trycker på... På space? Key Unassigned. På MS Space? Ingenting. Okej, okay, då får vi assigna den. Ja, välkommen till Video Games. Configure Controls. Jump. Okej. Blank steg. Done. Aha! Yay! Vi kan hoppa! Mia, visst var du med i Linus, Linus födelsedagsstream? Ja, det var jag. Mm. Och så pappa Alexander kommer... Wow! Wow! Friend! Nej, inte friend. What did you bring me back? Det har jag inte gjort. Sluta stäng dörren. Oförskämt är vad det är. Hej, det är tandläkaren. Jag har ju ganska nyligen spelat igenom Condemned och väldigt, väldigt likt alltså. Märks att det är samma motor. Mm. Hej! Jag minns att jag filmade någon demo på någon tidning. Jag prövade på. Jag gick inte att köra på min dator då. Let me in! Hej, checkpoint! Så det här spelet har uppfunnit autosaven. Oj, märkligt! Den fick en checkpoint i alla fall. Oh. What's going on? You were born here, in this place. Jag är rätt säker på att jag inte var det, men... God dag, Meepox. Hej! Tandläkaren. Titta, nu rapplar de ut Kingdom 2 Crowns. Nej, men vad roligt. Det här är ju tandläkaren. Va? Det är tandläkaren. Looks like we're too late, boss. Just leftovers. Är det ett spel du har jobbat med? Two Crowns, ja. Mm. Men som sagt, det är publishing-hållet så jag har inte varit kreativ alls. Ah, okay. Search Aria. Så jobbar du med som sån här community manager? Helvete! Ja, det jag ser till att spel blir släppta. Så att, hur tar man dem från en utvecklare så att de hamnar på en konsol? Ah, okay. Det finns hela den biten. Ja, precis. Så då dealar du direkt med Sony, Microsoft och Nintendo och sådär. Mm. Det gör ju riktigt jobb, typ. det är ett jobb. Jag kan inte relatera till det. Alltså, that one. Mm. Men det är inte game over, utan det är så det ska. Rude. The dead man's name was Charles Haberger. Charles Hamburger. I remember him. The dark memories, mine or hers. Jag ska se om jag kan hålla lite kompetit också, så att inte jag, det är bara, så att inte bara jag som spelar. They all deserve to die. Du måste ta en dusch. Rolig grej var när vi skulle rigga det här spelet igår och testa att spela det. Subtitlesen var inte gjorda för att skala upp den till 1080p. För de var såhär storlek 2. Oh. Vi hittade en hemmasnittad pers. Det går att se i alla fall. Okej. Okay. Så borde jag gå tillbaka? Nej. Mm. Okej. Okay. Vi fick inga directions alls, va? Nej. Jag skulle reconnoiter och jag kan inte gå någon annanstans, så jag tror jag ska tillbaka. Om jag inte ska det, så ber jag om ursäkt. Ja, nej. Jag tror eller kanske det kommer typ en helikopter till mig. Vad är din koppling till skräckspel för övrigt? Är det eran koppling? Villan i skräckspel eller? Hey, back already? Ja, jag blir inte så rädd av dem. Nej, jag ska vara ärlig. Men you boys run along. I'll be busy here for många som känner det att de kan klara av att se på skräckfilm utan problem. Ja. Men när man spelar spelet som man själv har kontrollen så blir det en helt annan sak. Ja. Jag ser tillbaka till tandläkaren. Jag klarar inte av Michael skräckspel eller skräckfilm. Det är ju, alltså, det är fruktansvärt. Skräckspel är värre, men skräck, jag kan inte.
Jag gillar inte jump scares eller stressmoment. Men de finns ju alla av olika spel. Åh oh, nej. Jag tror det är dammen. They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Det korrekt inte så här. Team 1 will move in from the southwest. Team 2 will approach from the north. Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders. Nya grejen på nya grafikkorten. RTX 2. DTX. Dust training. Okej, han sprang. Vi hittade någon snubbe. Plicka Force, jag vet inte vad det är för någonting. Okej. Vill du köra nästa mission? Och kommer du klara? Okej. Okay. Va, kör. Okay. Bra spetta. Oh no. Har vi FPS-problem? Vi kan spara och hoppa ut och in bara. Det verkar ju vissa problemet förra gången. Så. Ja. Eller så kan det vara när man hoppar över cutscene så... Det kanske är cutscene som... Det kanske är cutscene sappar allt, ja. Ja. Vi får se hur det blir när vi börjar spela. Ut ikväll med The Lad. This is Little Bird. We're on the ground. Ja, nej. Försvinner. Okej. Okay. Ja. Säg vad så får vi... Ja. Det är som man ska göra det. Ja. Och så... Jag vill en liten quit. Fear. Snabbt. Det är ju fördelen med gamla spel också. Det är att det... Inte så mycket loading time. Så ja. Det är rätt kvickt in alltså. För vissa av så här nya spel, det tar ju tid att stänga av dem. Mm. Och det jag fattar inte alls det. Typ man kan spara och sen leave to main menu, kör det kan vara rätt snabbt. Och sen tar det typ så här, kan du trycka här så du kommer igenom? Ja, det kan jag. Nej, men titta. Ja. Så var skönt. Alltså vad vi gjorde nu var att vi installerade Just Training. Ja, precis. Find gate controls. Varför måste jag göra det? Vi är ett team. Vi kan alla jobba tillsammans, Lenny. Du är den nya killen. Du måste göra alla de här grejerna. Det är så stor chill här så länge. Reflexer. Ja, det är ju slow motion grejen. Ja. Okay. Så du hittar alltså en random kanyl. Oh, yes! Som är självlysande innehåll. Det här får mig må så bra. Nej, men det är väl som när man hittar piller mitt uppe på stan. Mm. Man tar ju dem bara. Man hoppas på det bästa. Uh-oh. Onödigt. Okej. Gross. Folks Longo. Hej, mitt namn är Folks Longo. Att min HUD skakar när saker händer, det var jag inte jätteberedd för. Åh, mys, det var inte här innan tror jag. Nope. Ghosts. Priest, almost. Det är små flickor! Ja, ja. Alma heter du. Du ljög inte. Mm. Du pratade sanning. Ja. Gross. Det känns ju väldigt tidstypiskt för typ 2005. Ja. Ja. Jag tänker typ Ringu och hela den grejen. Okej, okay. Så nu ska vi dra. Vi kom precis hit och nu bara, nej, fuck, nej. This was the mission. Men det är ju exakt så jag har gjort också. Blodig skrätt är bara allt. Nej, det var no. Spelar ingen roll. Jag slutar. Ni kan inte få mig att stanna kvar här. Just started. Jag funderar. Påverkar inte alls. Nej, för det var riktigt bra byggarhjälm. Bara studsar rakt av. Ah! Slå mig. Vem behöver det? Sånt. Här är vi pro-gamers! Titta, här snackar vi no-scope. Men...
helvete då! Jag trodde inte att det fanns en till. Vem var det där? Not my business, tänker jag. Hej. Zed. Okej. Spooky. Så ingen karta heller. Nej. Men det behöver, om det är bra level design så brukar man ju klara sig rätt helt utan. Sant, helt sant. Frågan är om det här har bra level design. Hej. Det är precis som om de vill att du ska ha mycket liv. Mm. Det är nästan, vad brukar det indikera? Oh, nej. Det är nästan som att det kommer hända någonting snart som kommer göra att jag kommer vara jätteskadad. Jag behöver inte avslöma. Nej. Nej. Fel fel. Checkpoint. Spelar ni helst på konsol eller PC? Ja, jag behöver en PC i alla fall. Jag med. Ja, jag äger inte ens konsoler. Jag har alltid varit en PC-person. Jag är lite tvärtom. Jag spelar helst på konsoler. Var? Det här spelade jag på Xbox 360. Ursäkta? Inte en jättebra portning. Det var verkligen så här, det här är ett PC-spel med PC-styrning som de bara tackat på en analog spak liksom. Alltså 2005 var det här. Det var lite snyggt. Jag tror att det var någonting med liksom att det var väldigt bra AI också. Ja. Det såg vi där. Ja, AI in action. Men bara... De radade alla upp sig i en fin liten rad för mig. Ja. Det var... Förlåt, jag vill bara säga att jag såg någon av dem när de sprang runt hörnet pekande så här men höll ut ett vapen så. Ja. Vilket känns... Det är det första man får lära sig i militärskolan. Ja. Militärskolan, ja. Man ska ju inte kolla dit man skjuter. Det är ju det de förväntar sig. Okej, okay, så jag ska in hit och ta. Bra level design. Hur känner du, hur är skrämselskalan hittills? Alltså det var läskigare innan, måste jag säga. Jag är inte jätterädd för soldater. Fallande box. Det är då. Listen, jag vet mina begränsningar. Är ni kompisar eller fiender? Jag skjuter inte ändå här. Men, vad gör du? Du har militärskolan dag 2, han lärde sig dig. Det roliga är, jag tror inte någon av de här personerna har skjutit på mig först. Så jag menar, även i bästa fall... Var det liv på väggen där? Var det? Mm. Ja! Men så här, även i värsta fall så har jag begått flera krigsbrott. Mm. För man får inte skjuta först. Oh! Hej! Eller är han? Där är han. Han sköt i alla fall först. Det här var okej. Okay. Det var inte krigsbrott längre. Sanction kill. Jag tog upp speglar på lättare och vending machines när jag spelar spel. Så jag håller med dig. Men det är det man ska... Det kan finnas kul loot. Får en kolla liksom. Nej. Vi jobbar helt utan musiken så länge, va? Ja. Det sätter ju verkligen sin stämning också när det är bara fotsteg och pang pang. Ja, vad heter den då?
Longshoreman Digest. Kul att de har sitt eget lilla bok. Åh! Hej, ett nytt vapen! En ny pickadoll. Vad är det här för vapen då? Okej. Okay. Varför man kan skjuta granat också? Ja, det kanske är secondary fire. De rapporterar i chatten här att försöka öppna loot eller ett sådär vending machines funkar i 99% av fallen inte. 99% av fallen, ja. Ja. Det är nog jag. Det var nog bra grej. Ja. No, oh, nej. Men varför gör du så? Men det är bra. Är det här cutscene eller? Jag kan göra en liten quick save. Och sen tror jag att jag kan lämna över. För när jag spelar typ halva tiden känns det som. Ja. Och det känns som att det här är en bra punkt. Nej! Vi bygger broar. Ja. Okej. Okay. Det går inte att spela i det här läget till sånt. Vad händer om du bara loadar nu utan att starta om spelet? Bra fråga! Quick save. Det kanske... Nope. Nej. Okej. Okay. Men nu vet jag att det kommer komma snubbar. Va? Ja. Vad jobbigt det blir om man måste spela hela spelet så här. Nu skräcker elementet borta. Nu vet du att de kommer. Ah, okej. Okay. Okej. Okay. Let's play some video games. Titta vad mjukt och fint. Ja, vad skönt. Någonting händer ju. Jag försöker faktiskt quickscope det. Eller hur? Man vill. Ja. Vad har Monolith gjort de senaste åren egentligen? Oh, det har jag ju uselt koll på. Jag vet att de gjorde Fear 3, men det var ju, vad kan det vara, 2013 eller något sånt där. Mm. Det, så det länge var inte sedan. De som gjorde det, utan det var faktiskt en porting-studio som gjorde det. Ja, ah, okej. Okay. Och det är därför det är kanske därför förklaringen är varför det inte är toppen. Ja. Ah. Men har det kommit ett nytt Fear-spel? Eller det är inte Monolith? Jag gör en snabb googling. Och nu är jag nyfiken. Woho! Granater. De har gjort Shadow of War och Shadow of Mordor. Oj, det är ju... Ja, det är... Ja, okej, okej. Där ser man. Titta, fick en liten donation, verkar det som. Nämen! Nice. 3500. De gjorde också The Matrix Online. Ooh. Vilket var ett spel. Ja, det var ett spel. Jag minns att de gjorde en grej utav det när de skulle lägga ner spelet. Ja. Det var något end of the world event. Mm. Jag minns att jag läste om det. Uppskattade det bra. Få tipset nu om slåmar. Tack. Då har man ändå fått boosters till det innan. Ja. Det är en G för granater på sig. Då var man i. Det kan man faktiskt använda. Jag har helt missat varför vi skjuter mot honom. Säta är för halvkitt. Ja, det dog jag. Det har ju inte adresserats alls va, att man faktiskt kan sakta ner tiden. Det kom precis nu typ. Nej, jag tänker att storyn har adresserat det. Jag visste att det var någon liten cutscene med den här ja. Som jagar oss och säger att nu man är starkare än guden och sånt där. Men... En sak som jag verkligen uppskattar med det här spelet är dock att de springer till granat! Men jag gillar att de... Jag uppskattar att de... Att de, när de dör, så verkar det som att de skjuter en väldigt massa. Mm. Inte bara utåt liksom, så att det finns en risk med att... Det är ändå rätt nice, att man inte bara kan kötta fram liksom. Ja, men precis. Var lite taktisk. Man måste liksom ändå skydda sig själv. Mm.
minns första gången jag spelade Halo 1, eller säga Half-Life 1. Då var det också mycket snack om AI och sånt där. Och just kommandosoldaterna i Half-Life var också så att de sprang och gömde sig och ja. De reagerade på hur man spelade. De ninjorna. Ninjor? Fast det är ninjor i Half-Life. Detta är för hela. För du är rätt skadad. Ja, du behöver hela. Långsam drabbat. Jag gillar de vanliga soldaterna i Half-Life var ju ändå roliga för att deras AI var typ väldigt basic för vad det var, men det kändes ändå väldigt realistiskt. Mm. Mm. Gud vad Half-Life är ett bra spel. Precis, AI i fler var revolutionerande när den kom till de här. Ja, det känns väldigt bra. Det känns som en väldigt bra AI här. Jo. Ja. Förutom den radar upp sig i fångarna för mig. De har inte lärt sig spacing i soldatskolan än. Nej, de kom aldrig till dag 3. Det var där man lärde sig det. Ja, men tydligen, folk dör ju jättesnabbt i den här FEAR-agenturen. Wow. Varför? Ja, kan någon, om någon i chatten vet, varför slåss du mot de här människorna? Är inte de en del av vårt team? Ja, nej. Jag tror att vi missade en cutscene. De är hans kloner. Och han mindkontrollerar dem. Så att vi vill döda honom för att slippa... Han, det är Fertel. Ja, så vi slåss mot oss själva typ? Nej. Vi slåss mot hans kloner. Hans kloner? Okej, okay, jag tror kloner av oss typ. Mm. Det var faktiskt ja, rätt. Okej, så vi slåss bara mot typ ett spöke. Mm, mm. Men vi har den lilla tjejen också. Hon är ju inblandad. Ja, som verkar bonify debone. Eller debone people, I guess? För kropparna är inte kvar. Det är väldigt mycket blod och ben, men inte typ kött. I don't wanna do this! Shoot the kid. Jag kan också göra slow-mo. Det kan jag. Her slow-mo is more powerful than your slow-mo. Ja, okej. Men Mia, håller du Alien som värst hittills? Jag ska spela samma gång, alltså. Ja. Mm. Alien Isolation kan inte jag spela. Jag spelade på Skräckafton ett år, och så köpte jag det för att liksom typ träna mig själv för att kunna spela det nästa år. Och jag kunde inte göra det. Ja, inte ens när du sitter i ett upplyst rum. Nej, fullt upplyst rum, mitt på dagen, mitt i sommaren typ, kan inte göra det. Jag kom aldrig ens så långt att jag sätter på en fiende. Utan jag kom bara in i det här flygplatssegmentet som är typ i början av spelet. Där det inte finns någonting farligt. Det är helt 100% säkert. Det är bara typ lite spooky lights. Det var för mycket för mig. Det gick inte utöver det. Där snackar vi för övrigt avancerad AI. Ja. Ja. Men jag har lyckats ändå spela det några gånger här på Skräckafton ändå. Men jag tror att det är intressant. Det finns hälsa på hyllan där. Ja, jag läste om hur de hade gjort AI på Alien Isolation, att det var två stycken AIs som typ jobbade mot varandra. Mm. En som vet vad man är och en som inte vet vad man är, som typ ger olika mycket information till varandra beroende på vilken svårighetsgrad du spelar på. För grejen att det är ju rätt lätt att göra en AI som kan allting. Ja. För det är svårt att göra den tillräckligt dum för att... Det ska kännas fair. Så det måste vara smart nog för att vara en bra fiende, men dum nog för att inte bara totalt krossa dig. Ja, precis. Någonting blinkar där borta. Men är du authorized personnel? Det var en skylt där. Du har brutit mot reglerna. Nej, det är inte. Pizzabudet. Online-pizza, hallå? Hungrig in i kokkasse. Oh, vad är det där för du sa? Det här känns så opraktiskt. Vilken arbetsplats skulle faktiskt ha en sån? Tänk att stå där i mitten på väg och
till lunch eller ja, toan. Ja, någon bara trycker bara, fan. Hallå. Jag undrar om det här, men någonstans. Att vi, du ska testa att hoppa och trycka på melee-knappen. Okej. Kommer jag fel dropkick typ. Yeah! Shit. Det måste göra det slamma. Jag älskar liksom det spooky. Flashlight? Det här universumet är så fint för det är spooky, det är monster, det är spöken, det är liksom, det är lite läskigt. Men vi, den här supersoldaten som bara springer som en galning, hoppar omkring och gör lite så här cool ninja kicks. Och plockar upp random kaniner. Oh no. Fick en perma uppgraderad hälsa. Riktigt bra kanil. Ja. Igen. Bara piller. Vi hittar på gatan. Åh! Den här var blå. Då kommer den. Dropkick. We haven't seen anything. Åh! Nej! No! Din dropkick. Din hoppspark pajade spelet. Vi kör den. Quick save. Ja, du är FN. Kunde vara typ av fan. PC gaming. Älskar det. Det jag älskar. PC. Ja. Drop frame kick. Oh. Nice. Du kan nog trycka på knappen och komma igenom här. Just. Jag känner så här många skräckspel, för jag klarar inte av att spela skräckspel där man inte kan slåss. Jag tyckte Amnesia och sånt. Ja, och gud, nej, jag kan inte spela. Men det, är ändå, det tycker jag är ändå läskigt. Det är skräck. Jag känner att som det här, det är lite mer action. Ja, eller hur? Man känner sig lika hjälplös längre. Sen har vi ju hela survival horror-genren också. Som, jag menar, Resident Evil gjorde att du kunde bara spara x antal gånger. Eller du var tvungen att hitta incubans för att kunna spara. Då blir det liksom att det blir även skräck för dig, för du vill inte dö, för då får du spela om. Mm. Det blir en egen skräckupplevelse också. Och det, alltså, det måste, jag tänker att det måste ju finnas en balans där. Mm. Liksom att, som Resident Evil antagligen är bra. Men att man måste kunna... Ja... Man måste liksom ha medel, men samtidigt kunna känna sig liksom rädd. Det är väl antagligen därför Alien Isolation hyllas en hel del. För där kan man typ slåss, men ändå inte liksom. Det är ju inte förrän egentligen i slutet av spelet som du faktiskt kan göra någon form av motstånd mot alienen. Mm. Har jag hört. Kan du... Ja, men precis. Ja, den. Ja, det. Ja, byta. Jag har ju aldrig kommit så långt i Isolation. Och kommer aldrig göra det. Jag kan säga att när man väl får eldkastaren i det, då är man... Man kan inte ha ihjäl den. Men man kan, men du kan skrämma, bort, kan skrämma den. Bort den. Och det, då blir det lite OP då. Det tar bort lite av känslan. Men efter typ 3-4 timmar av total skräck så måste du... Nej, snarare 15 timmar. För spelet är typ 20 timmar långt. Okay. Det är jättelångt. Där satt du kvar, ja. Okej. Det är på fel knapp. Jag har inte mer hälsa. All right. Det blir bra. Åh! Lina har corners. Ja, du kan också lina här. Ja. Snart död. Jag borde säga, förra året så lovade jag att jag skulle spela 24 timmar stream av Alien Isolation en gång. Mm. Det har inte jag gjort än. Och jag tänker att enda rätta är att jag måste utöka den tidsgränsen nu med ytterligare. Men alltså, nu har vi 3500 här. Kommer vi upp i 4000 för det här segmentet till slut? Ja. Kommer det hända då? Då kommer det hända, men eftersom jag redan har missat ett år av det här, då måste vi lägga till 24 timmar. Så det blir 48 timmar Alien Isolation. Nightmare stream av Alien Isolation. Eller tills jag spelar klart spelet, för något av det kan ju hända. Det som hände först då. 2 dygn, 48 timmar eller till klara av det. Nightmare stream. Och grejen är, nu har jag ju liksom så här... Förra året när jag var här, då hade jag inte jättemånga så här followers på intranätet. Men nu har det blivit mitt jobb. Och nu har jag väldigt många människor som kan hold me accountable. Ja.
Det är ju de som vi hoppas på nu. Ja. Så om ni är ett fan av mig, donera. Mm. Jag åtminstone tror skrik. 500. Det har inte varit så mycket skrik. Nej, precis. Mm. Men honestly, det här är inte ett jätteläskigt. Martin Lindell, prisa dina FPS-takter. Tack. Han vet hur dålig jag är på spelspel, så att... Oh, en dator. Tycker du spelet håller den? Alltså rent gameplaymässigt? Det ser ju ja, det helt okej okay ut. Ja. Det finns liv. Lite hälsa. Alltså det är ju rätt. Jag tycker att det är rätt bra. Det är ett spel. Det är ett spel. sure enough, it's a video game. Ja, men det är roligt. Som sagt, jag spelade om alla tre förra året. Mm. Och det var inte så att jag ångrar det, utan... Nej, ja, men schysst. Jag blir jättesugen på att köra också. Men... Har det inte kommit ut ett nytt Fear? Typ, bara för ett år sedan, you're typ. You're playing with the... With fire. Ja. Bara lite snabbt på mig. Min 50 hjälm. Jag tänker att man staplar hjälmarna på varandra. Ja, som i Team Fortress. Ja. Som är det bästa skräckspelet. Det var ett långt, långt spel. Om du springer och crouchar så gör du en glidtackling. Och kanske melee också på det. Har du en springknapp? Jag har ingen aning. Kanske shift. Jag har provat det ett par år. Jag kan kolla här. Om det finns en sprint alltså. Det kanske inte finns. Det är ett gammalt spel. Sprinta inte upp för utan. What the... Nej. Okej den. Nej, ingen glidtackling. Åh, det är vatten. Det här är ju väldigt fint vatten för att vara 2005. Oh. Och där drunknade huvudkaraktären för att bar på 50 kilo världens militärutrustning. Och tre hjälmar. tre hjälmar utöver det. Jag undrar vad det är för ställe. Där det var massa trappor. Jag undrar bara vad det här är för ställe överhuvudtaget. Vad är det här, en fabrik? Ett lager? Varför är vi här? Så det känns ju inte som en väldigt bra arbetsplats. Hallå? Nej, det känns som man behöver fem hjälmar. Ja, inga handräcken någonstans. Och typ inga arbetsplatser heller. Det är väldigt många raka betongkorridorer. Ja, hang on. Men det är inte helt riktigt. Spooky. Förresten, man ser sina egna fötter. Det är så. Oh. Mm. Kritiskt i varenda spel, tycker jag. Sy och blöd. Okej, du ska trycka på melee och crouch samtidigt. All right. Nu är det sådana cutscene. Det här är ju dock The Shining. But if what? Det finns en second tydligen replika. Och så Charles Hamburger är död. Hamburger. Ja, Charles Hamburger. Det känns... He's the Hamburglar. The Hamburglar. Kör McDonalds fortfarande med Hamburger? Jag tror inte det. Jag har inte sett dem... Jag har inte sett McDonalds ens... Jag har inte sett dem köra med ens Ronald McDonald. Så mycket längre. Nej, det är jättelänge sedan som jag såg något. Ja. Det var länge sedan. Tjena Erik. Har vi det läskigt? Nej. Lite läskigt. Bara lite grann. Ja. Inte så mycket. Ja. 2 av 10 på läskighetsskalan tycker jag. Det finns läskigare spel.
Det är en person. Tjena. Ska vi göra en... Nothing to report. Come on! Okej, okay, så du med Leia han i anken och han bara tok dör. The Letheus. Ja, snyggt. Det, alltså, det är ett väldigt snyggt spel för 2005. Ja. Jag måste säga. Mm. Vad tycker du om spel som är i first person men där man inte kan se sina egna fötter? Det är ospelbart. Ja. Jag är uppväxt med Doom då man inte ens kan titta upp och ta neråt. Så att det... Ja, okej. Okay. Då finns den där imaginärt. Ja, men precis. Det är Schrödingers fötter. Ja, precis. Du, också den här grejen som inget annat FPS gör, att man ser sig själv. Som en streamer nästan. Man ser bild på sig själv hur man mår. Ja! Det är sant, inte många spel som gör det. Nej. Nej, jag hoppar när det blir så här. Just när man stiger in så har man glömt att reloada. Ja, eller hur? Wow! Hell! Ja, oh! Oh, förmodligen. Jag gillar att du la upp geväret på en hylla liksom lite grann. Precis innan du dog. Nu vill du. Hopp! Det här är den riktiga skräcken. Out of avstängning. Ja. Vill du köra inte? Ja, visst. Jag kan köra en sån. Nu när actionen har satt igång. Ja. Jag fick mycket så här existentiell horror. Okay. Vi har faktiskt avslut här. Har vi? Klockan är 3. Nej, men vad roligt. Nice. Mm. Vilken bra timing alltså. Ja, det är faktiskt väldigt bra timing. Men vad säger vi om det här då? 2 av 10 på skräckskalan, lite högre på actionspelskalan, ja, skulle jag säga. Det är ett actionspel. Ja. Och man skjuter. Ja, man skjuter. Men det är inte, jätteläskigt. Det var ju läskigare i början. Mm. När det var lite spooky grejer utan fiender. När fienderna kom in och man började skjuta saker, det är det här, okej. Nej, jag ska nog själv spela detta. Jag streamar mycket skräckspel just nu inför skräckafton och på Sandpikets konto. Så. Det kommer nog komma lite fler streams också. Var hittar man er? Annars utanför skräckafton. Utanför skräckafton så kan man hitta mig på twitter.com/potatopolitics eller på youtube.com/c/miamulder där jag gör videoessäer om typ allting. Mm. Har ingenting med spel att göra. Jag gör inte spelcontent. Men jag är där och jag pratar historia och politik. Så om ni är intresserade i sånt så finns det där. Jo. Fint. Och det hittar man på... Ja, Twitter. På Twitter också? På Twitter. Ja, precis. Ja. Vad heter du på Twitter? Nasir Al. Så, Nasir Al. Yes. Fint. Yes. Och ja, Raw Fury-spel kommer lottas ut. Det blev inga 4000, så du klarar dig. Ja, men jag ska ändå göra 24 timmar. För jag är skyldig för förra året. Ja, det är bra. Men då säger vi tack för nu och vi ses igen alldeles strax. Tack så mycket.